Välkommen till Flemslätt stifts- och kursgård, fantastiskt beläget i Vallehärad. Vi är en hotell- och konferensanläggning som erbjuder garanterat prisvärda konferenspaket i moderna lokaler. Njut av hemlagad mat på lokalproducerade råvaror, sköna sängar i renoverade hotellrum samt en makalös natur. Upptäck Flemslätt, perfekt för konferenser och god arbetsmiljö, men även för rekreation och nöjen. Här finns något för alla tillfällen. Ring för att göra din bokning redan idag på Flemslätt, den naturliga mötesplatsen.